Hittills i genetiken så har vi tittat på hur olika gener eller olika alleler påverkar enskilda individer. Men man kan ju naturligtvis titta på det där och se i hela populationer hur det är också. Och då handlar det naturligtvis om populationsgenetik. Och det man typiskt frågar sig i populationsgenetik, det är hur vanlig är en viss allel i en viss population? Och det kallas för allelfrekvens, hur ofta en viss allel uppträder i en population. Vi ska ta och titta noggrannare på det och säga, vi ska gå in och ta som ett exempel allelparet stora A, lilla a. Och som vanligt så gör vi så här att stora A, är dominant och lilla a, är recessivt. Och andelen eller frekvensen individer som bär på stora A, den kallar vi för P. För nu blir det matematik nämligen. Inte ens i biologin kommer du undan matematiken. Som naturvetare så blir det alltid matematik vart man än vänder sig. Nåväl. Andelen, eller det vill säga frekvensen, av individer som bär på allelen stora A, den kallar vi för p. Och det kan vara till exempel så här att p är lika med 0,99. Det betyder alltså att av 100 individer så bär 99% på den här allelen stora A. Eller man kan också säga så här att om vi väljer ut en individ rent slumpmässigt så är sannolikheten 99% att den individen bär på allelen stora A. Andelen eller frekvensen då på individer som bär på lilla a, den kallar vi istället för q. p och q. Har vi här och då som exempel kan vi säga så här att Q är lika med 0,01 så här. Och på samma sätt som innan så betyder det att om du tar en slumpmässig individ, vem som helst, så har, är sannolikheten att den bär på allelen lilla a. Den är 1%. Eller vi kan säga så här, har du 100 individer så kommer en av dem att bära på den här allelen lilla a. Till exempel. Och eftersom alla bär på antingen stora A eller lilla a så blir p plus q lika med 1. Det vill säga 100% sannolikhet att någon individ bär antingen på allelen stora a eller allelen lilla a. Inte så konstigt egentligen. Lite matematiskt bara. Men vi tar det där vidare. Och så kan vi... Ett korsningsschema kan ge Andelen utav olika genotyper. Nu pratar jag först bara om alleler, men vi kan titta på olika genotyper också. Och korsningsschemat som jag sätter upp, då skriver jag så här, allel och så inom parentes har vi frekvensen. Det vill säga hur ofta just den allelen uppträder. Så här har vi då allelen stora A och frekvensen för den, den är p. Och allel, frekven, Vi har allelen lilla a och frekvensen för den är ju Q. Och så har vi då både en mamma och en pappa förstås som eh, får barn med varandra. Och eftersom då sannolikheter, vi talar om sannolikheten här. Sannolikheten att en viss individ bär på allelen stora A, den är P. Både för mamman och för pappan. Och sannolikheten då att det kombineras ihop till en individ som blir Homozygot för stora A. Alltså blir både stora A och stora A. Den blir då P gånger P. Det vill säga P i kvadrat på det här sättet. Om vi tittar likadant här. För vad som händer när vi kombinerar ihop stora A och lilla a på det här sättet. Vad blir sannolikheten att vi får en individ som får genotypen stora A, lilla a? Jo, den blir så här då. Den blir p gånger q. Därför att sannolikheten att den ena föräldern bär på allelen stora a, ja den är ju p. Och sannolikheten att den andra föräldern bär på allelen lilla a, ja, den är ju q. Så det blir sannolikheten att två sådana träffas och får barn, den blir då p gånger q. Och exakt likadant blir det här när vi kombinerar ihop stora a här med lilla a här. Vi får vi faktiskt samma genotyp en gång till, stora a lilla a. Och frekvensen blir p gånger q. Alltså allelfrekvensen blir p gånger q. Vi gör samma operation här på den recessiva allelen, lilla a. Och den lilla a där som kombineras ihop. Sannolikheten att två sådana hittar varandra och får barn ihop med varandra, det blir då q gånger q på det här sättet. Sannolikheten att vi har en individ med genotypen lilla a, lilla a. Ja, den blir q gånger q och det är alltså q2 på det här sättet. Så nu har vi fått sannolikheten eller frekvensen för olika genotyper. Och vi ska ta skriva det lite mer sammanfatta Det här i en liten tabell. Vi skriver genotypernas frekvens. Och Genotyperna ja, det kan ju då antingen vara AA, stora A, stora A, eller så kan det vara stora A, lilla A, eller så kan det vara lilla A, lilla A. Och tittar vi då igen här, stora A, stora A. Vad har vi för frekvens på det? Jag bläddrar tillbaka till det här nu och tittar. Ja, men där har vi ju den. Frekvensen stora A, stora A, den är P2, P i kvadrat. Så då tar vi och fyller i här i den här lilla tabellen, P2. Hur hög är frekvensen stora a, lilla a då, den genotypen? Jag bläddrar tillbaka här igen så tittar vi på det. Ja, vi har ju här p gånger q. Men det har vi en gång till där, p gånger q. Så att frekvensen utav den här heterozygota genotypen, stora a, lilla a, ja den blir då 2p gånger q. Två PQ. Vad blir då frekvensen lilla a, lilla a? Jag bläddrar tillbaka igen till korsningsschemat här. Frekvensen lilla a, lilla a, den genotypen har vi alltså här. Det är Q2. Så det tar vi och fyller i här också, Q2. Nu är det så här att eftersom alla individer är medräknade i, den här, i det här korsningsschemat så får vi att 1 är lika med P2 plus 2pq plus Q2, eftersom allihopa, då måste vi ha 100%. Vi har en etta där, alltså. Det här sambandet kallas för Hardy Weinbergs lag. Och det kan man faktiskt använda till att beräkna olika allelfrekvenser till exempel inom en viss population, om man känner till bara hur många recessiva man har. Ah, om det där lät komplicerat så ska vi ta ett exempel, så förklarar jag. Ett exempel här skriver jag nu och det tar du också till dina anteckningar. PKU. PKU, ja det är en genetisk defekt som gör att personen som har drabbats av det här kan inte omvandla en aminosyra som kallas för fenylalanin till tyrosin. Och om man inte kan göra det så får man då för höga halter fenylalanin i kroppen. Och det där beror alltså på en recessiv allel. A. Så för att den här sjukdomen ska utvecklas så krävs det att man är homozygot recessiv för den här genen. Alltså att man har den recessiva allelen A i dubbel uppsättning. Både en från mamma och en från pappa. Den här sjukdomen då, eftersom man får förhöjda halter av fenylalanin så leder det här till utvecklingsstörningar. Man kan behandla det här med kost med låg halt utav aminosyran fenylalanin. Men det här är inget botemedel, utan det är bara en behandling. Det är en livslång behandling som man måste sätta in redan från, ja, i princip första dagen när man är född. Så därför testas alla barn idag, alla nyfödda, testas med ett enkelt test för att se om de har den här genetiska defekten. Och så kan man då få en så gott som normal uppväxt och ett normalt liv också. Bara det att man måste äta kost som innehåller låga halter fenylalanin. Nåväl. No, well. I Sverige så är det så här att ungefär 5 av 100 000 barn föds med den här sjukdomen PKU. Och nu ställer jag en fråga så här. Hur stor andel av populationen är anlagsbärare? Hur stor av den andel av den svenska populationen är anlagsbärare för den här genetiska sjukdomen. Det vill säga hur många bär på genotypen stora A, lilla A. Så Hur många är heterozygota om vi nu känner till att fem av hundratusen barn är homozygot-recessiva. Ja, vi kan faktiskt använda oss av Hardy weinbergs lag för att räkna ut det. Så, Lösning på det här problemet? Jo, vi känner ju till frekvensen av genotypen lilla a, lilla a. Den är 5 på 100 000, det vill säga 0,00005. För vi vet att 5 av 100 000 barn som föds i Sverige bär på den här genetiska defekten. Okej, okay. så vi känner till frekvensen av genotypen lilla a, lilla a. Och med hjälp av Hardy weinberg lag så kan vi räkna ut frekvensen utav allelen a. Populationen. Vi känner till frekvensen av genotypen lilla a, lilla a. Nu vill vi räkna ut frekvensen av allelen a i populationen. Det vill säga q. Det är det som vi har pratat om tidigare i den här videon. Det kan vi nu räkna ut. För vi känner ju till så här att q2 är lika med 0,00005. Det är ju frekvensen utav genotypen lilla a, lilla a. Det är q2 här. Det är 0,00005. Och genom att dra roten ur, så kan vi då räkna ut frekvensen A i populationen. Och här kan vi förstås bortse från den negativa roten här. Där, eller den negativa lösningen på det här. Därför att ja, det finns ju inga... Det finns ju inga negativa populationer, så att säga. Inga negativa individer. Eller ja, det finns individer som är negativa. Men ah, du förstår vad jag menar. väl, nu har vi räknat ut Q. Och det är roten ur 0,0005. 000, Och om jag slår det på min miniräknare så får jag att det blir ungefär sådär 0,00707107. Och vi kan ju räkna ut p också. Det vill säga frekvensen utav stora a också. Eftersom p plus q är lika med 1. Det pratade jag om tidigare vid i videon. Så då får vi att p, ja det blir ju 1 minus q då förstås. Och det blir 1-0,00707107 och det blir 0,99292893 om jag slår det på min miniräknare i alla fall. Right. Nu känner vi både allelfrekvensen utav lilla a och allelfrekvensen utav stora a. Och nu vill vi ju beräkna hur stor är frekvensen utav genotypen stora a, lilla a, det vill säga den heterozygota genotypen. Vi kan nog göra det också. Vi kan räkna ut frekvensen heterozygota anlagsbärare, stora A, lilla a. Och det gör vi på det här sättet, att vi känner ju till att frekvensen heterozygoter motsvaras av det här uttrycket, 2pq. Och det är bara att knappa in i sin miniräknare. 2 gånger 0,99292893 gånger 0,00707107. Och det där får i alla fall ja till 0,01404214, det vill säga 1,4% procent, sådär, ungefär. Vad betyder nu det här? Jo, med andra ord, det är 1,4% procent utav Sveriges befolkning som bär på anlaget för PQI. Alltså utan att vara sjuka på något sätt, utan att ha, äh, märka av den här genetiska defekten på något sätt. 1,4% av Sveriges befolkning bär på det här anlaget för PKU. Och ska vi säga att din partner är helt slumpmässigt vald, så betyder det att sannolikheten att din partner bär på anlaget för PKU, den är 1,4%. Och sannolikheten att du själv bär på anlaget för PKU, den är också 1,4%. Vad betyder det nu? Jo, om du och din partner får barn, så är sannolikheten att ert barn får PQ, den är då 1,4% gånger 1,4%, det vill säga 0,0196%. Det är en väldigt liten risk, men den finns där. Och då återkommer jag till det här jag pratade i en tidigare video om, till exempel kusingifte. Det är en viss sannolikhet att man har ett visst antal gener i sina celler som faktiskt är att man bär på recessiva alleler för någon genetisk defekt som kan vara väldigt allvarlig. Men eftersom man har en backup-kopia, vi är ju diploida organismer, så, har vi, så överlever vi i alla fall trots att vi har i våra kromosomer flera gener som är kassa. Sannolikheten att man träffar på en annan individ, eller man får barn med en annan individ som råkar bära på samma genetiska defekt, den är väldigt liten. Men det händer ibland, och det är en jäkla otur bara. Men det är därför som det är bra att inte gifta sig med sin kusin, för då ökar sannolikheten plötsligt väldigt mycket. Eller sin, sin bror eller sin syster, det ska man absolut inte göra heller, för då blir sannolikheten plötsligt väldigt hög att man faktiskt får barn som bär på, eller inte väldigt hög, men det blir mycket högre i alla fall, att man får barn som bär på vissa genetiska defekter.